Välkommen till nästa del här i Collections och For och For Each-loopar. Det vi har gjort tidigare här är att vi har skapat en Squares, en Sprite-set, Collection of Sprites. Och sen har vi lagt ut den här på spelplan, Create Sprite-set. Och sen har vi gjort en rektangel och lagt in den i vår Sprite-set, vår Collection of Sprites. Då ser det ut så här. En liten grå ruta. Så, vad vi ska göra nu är att vi ska lägga till en till sprite i vår collection. Så vi ska då ta create rectangle, set position x 100 och y 50 och lägga till den i vår squares. Då gör vi så att vi i main så tar vi en ny rad genom att klicka på den raden och plusset och så skapar vi en variabel här och kallar den för Squares 2. Och så tar vi board, spelplan och create rectangle. Och här skulle vi också då ett squares 2 här så skulle vi sätta position. Och vi skulle ta 100 i x och 50 i y. Och det sista vi gör sen då är att vi tar add data, squares och add. Så lägger vi in squares 2. Om du trycker på run så ser vi här att vi har en ruta där och en ruta där uppe. Vi ser att vi har använt add båda gångerna. Så att vi skapar en lokal variabel här och lägger in den i squares. Så nu i squares, i sprite set, collection sprite set, så finns det två stycken. Vad vi ska göra nu är för att få igång de här lite grann, att vi ska ta lite gravity på den här. Så vad vi behöver är att vi behöver en game loop som uppdateras 20 gånger per sekund. Och det gör vi genom att ta add här. Och så söker vi på event. Och där får vi fram den. Och sen har vi game loop här högst upp. I den här så ska vi då ta board och set gravity. Om vi ser här så är gravity 0 i x-led och 200 i y-led. Men jag vill använda den här gravitationen, den här accelerometern som finns i dels i mobiltelefoner och dels i surfplattor. För att använda dem så tar jag senses och så tar jag acceleration quick och sen tar jag scale. Så jag scalar upp den lite grann, 800 gånger. Och det första här då, innan kommatecknet, det är ju x-led. Så jag tar sensoren som finns i surfplattan eller telefonen, ökar den 800 gånger och så tar x-led. Och sen gör vi samma sak här i y-led. Senses, acceleration quick, scale, 800 gånger. Och mellan parenteserna där kör vi y. Så nu har vi i game loopen här som uppdateras 20 gånger i sekunden, så har vi accelerationen både i x-led och i y-led. Kör. Då ser vi här att den försvinner lite grann. Men accelerationen är beroende av att jag har muspekaren här någonstans. Men den försvinner ju utanför spelplan, så det är inget bra. Så vi går tillbaka till main. Och efter square här, add, så lägger jag till följande. Data, board och create boundary. Create boundary gör som sagt som det låter, att den gör så att de studsar i kanterna här. Har man noll så är det precis vid kanten. Har man minus så är det innanför. Har man plus så skulle det vara utanför kanterna. Så skulle det studsa lite utanför. Om man har det där, board, create boundary 0. Ser ut så här. Ser ni här hur de studsar på. Och muspekaren här simulerar då hur jag lutar telefonen eller surfplattan. Här visar jag då alltså hur man kan lägga till en. Eller två stycken genom att ta en lokal variabel. Men ibland kanske man vill lägga till flera stycken. Och då kan det vara bra att använda något som heter for loop. Så det tänkte jag göra nu. Och om vi går tillbaka hit till den här. Här. Så om man vill ha många sprites, då är det bra att använda en for loop. De ser ut så här. Jag tänkte jag skulle förklara lite grann vad det är då. Vi går i main. Så efter den här create boundary plus. Så finns det for loop här. Repeat code. Så om jag vet, klicka på den. Om jag vet hur många gånger någonting ska repeteras, då är det jättebra att använda for. Så om jag till exempel gör det här 10 gånger så tar jag 10 där. Och då ser jag här att den här i, som är en lokal variabel, när den är 0, alltså är lika med, eller
större än 0 tills den är, så länge den är mindre än 10, då ska do, den här koden som finns här innanför ända fram ner till end, göras. Så om vi gör något liknande här som vi hade där uppe då, så tar vi variabel och vi kan kalla det för temp. Temp square. Så, temp square, och så gör jag precis som gjort förut här, data, board och create rectangle. Och nu vill jag ha de här, att de här 10 ska slumpas ut över hela skärmen. Då gör jag så här, temp square, set position. Det första här är då x-led och det andra här är y-led. Så om jag vill att det här ska slumpas ut över hela skärmen då, så gör jag på följande sätt. Ta bort nollan, har kvar kommatecknet där. Och så ska jag slumpa ut det från 0 till bredden på skärmen. Då är det bra att använda något som heter math. Och så finns det något som heter random range. Random range, det är ett slumptal mellan min här och max. Så om jag använder mig av den, så ser jag att som default har mellan minus 100 och 100 här. Men jag vill ju ha mellan 0 och så vill jag ha 0 där borta. Och längst till höger här är bredden på hela spelplanen. Så då tar jag här, då tar jag spelplan, hittar vi här data, board och bredden är width. Då kommer jag få någonting slumptal mellan 0 här borta och board width här borta. Och så har vi kommatecknet där, efter kommatecknet finns en nolla. Men då vill jag göra precis på samma sätt med den andra där, så då tar jag alltså math igen, random range. Och inte minus 100 och 100 här, utan då blir det 0 igen. Och istället för 100. Så är det bredden som jag vill ha. Data, board, height. Nu måste man komma ihåg också att 0 det är här uppe. Och height det är där nere. Så att y-axeln den är liksom vänd upp och ner ifall man tänker matematik. Det sista jag gör nu då. Det är ju att jag lägger in det här i squares. Data, squares och add temp square. Så då har vi här for 0. Det börjar med den här 0. Så skapar en temp square, en rektangel. Har positionen här, math random range mellan 0 och board width, alltså någonstans mellan 0 och board width. Och math random range mellan 0 och board height, någonstans mellan 0 och höjd. Får positionen på den här. Och sen så läggs den in i squares i vår collection av sprite. I vår sprite set. Och det görs den 10 gånger. För först är i 0. Då går den här. Så går den upp igen. Så blir i 1. Så gör den igen. Och sen blir i 2. I 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9 och i 10. Vad händer då? När den här är 10, då kollar den här. Den här är 10. Är den mindre än 10? Nej, det är den inte. Då hoppar den över det här och så fortsätter den koden här nere. Så när man har ett visst antal, man vet så här många gånger vill jag göra någonting, då är for-loopen jättebra. Om ni kör det här så har jag inte bara 10, utan vi hade ju 2 stycken från början också. Och så har vi 10. Så jag har 12 stycken fyrkanter som far runt här. Så, det var lite om for-loopar.